Tack så mycket. Välkomna till denna pressträff. Detta glädjebesked jag lämnar över direkt till Finns Partili. Så mycket. Först och främst tycker jag det är jättekul att få träffa er på detta sätt igen. Och Alexander får ett litet syskon som kom 11.24 och vägde ungefär, eller exakt, 3400. Och var lika lång som Alexander på 49 centimeter. Stolta 49 centimeter. Och mamma och lilla barnet mår såklart jättebra. Och jag tror Alexander blir väldigt glad över att han har fått en liten lillebror. Vi har fått en liten pojke. Hur känns det? Såklart jättebra. Ja, men nu visste vi ju lite mer vad som skulle hända. Men förlossningen gick jättebra. Och en ganska snabb sådan. Och som sagt, mamma och barn mår jättebra. Så vi är så glada alltså. Berätta Finns Partili, hur ser den lilla prisen ut? Beskriv honom. Det är ju svårt, som ni vet, att beskriva exakt nu. Men jag tycker han har lite av Alexanders drag. Så det är kul. Tyckte det finns en navelsträng? Självklart. Absolut. Har Finns Alexander träffat sin lillebror? Inte än. Han är hemma just nu. Så, men vi väntar med förhoppning när Alexander ska få träffa honom. Men när det blir, det får vi se. Kan du beskriva känslan när du först såg lilla barn? Ja, men det är som jag tror alla föräldrar känner. Det är en omvändan. Det är 1 000 känslor som dyker upp. Så det är fantastiskt. Det är underbart. Och vi har haft ett jättebra team igen. Som har tagit väl hand om oss. Så vi är så glada och så nöjda såklart. För att ni vet att hålla i barnet. Ja. Och han somnade så fint också. Så han kände sig trygg. Kan du inte säga vem lillprinsen är lik? Ja, men jag tror det är en blandning. Alexander är lik båda två med Sofia. Och jag tror den här lilla pojken är också, har drag av oss bägge. Men det är svårt att säga nu. Det ser man mera sen. Men som det ser ut nu så har vissa drag som Alexander har. Får prinsessan Sofia och den lilla bebisen åka hem redan ikväll? Vi får se när vi kommer åka hem. Det är ingenting jag kommer gå in på nu. Det är också vad teamet säger att vi får åka hem när vi gör det. Vi får se. Har någon annan i kungafamiljen fått möjlighet att träffa den nya medlemmen? Nej, inte än. Men jag har pratat med samtliga medlemmar i familjen och de har sett en liten bild. Men när de kommer, det får vi se när de gör. De har också i egna scheman som gör att de kanske inte riktigt kan komma just nu, men förhoppningsvis. Hur kommer det sig att prins Carl Philip och prinsessa Sofia väljer Danderyds BB som det kungliga BB? Vad är det som gör det här sjukhuset så bra? Ja, vi har blivit väldigt bra omhändertagen tidigare och bra team återigen, så för oss kändes det väldigt bra. Förlossningskrisen har diskuterats intensivt, inte minst i Stockholm under sommaren, extra mycket. Är det något som prinsen och prinsessan har märkt av? Det är en fråga som vi lämnar över till läkare. Ja, man kan säga att den lite besvärliga situationen under sommaren beror till stor del på bemanningen under semesterperioden. Och semesterperioden är över sen 2 veckor. Och ja, bemanningen har varit väldigt bra sedan dess. Så jag har haft en lugn tid på förlossning sista dagarna med gott och plats för alla födande. Hur ser prinsen på rapporterna om överbeläggningar och väldigt bra
belastade arbetssituationen för personal och födande mammor? Ja, nej, men det är ingenting jag kommer gå in på själv, men vi har ju tagit del av det delen vi har skrivit och det vi har pratat om. Jag tänker inte gå in mer på det just nu. Kan prisen motta hur stor underbarnet? Ja, men den är ju så här, svår att säga. Men förra gången tror jag gjorde det så här. Nu är jag, nej, ja, men det är väl sådär någonting. Nej, jag kan inte. Okej. 49. Ja, 49. Ja, halv meter kanske. Okej, jag kan. Jag kommer från SVT. Många runt om i världen som är intresserade av det här. So if we can take it in English, can you describe the feeling you have today? Sure. I mean, the feeling as all parents have is, I mean, unveiling. It's tons of feelings that go around in your mind and in your heart, but it's a great feeling, of course, and we are super happy and glad and very excited. What was your thought when you first saw your little baby? Pure joy. I mean, he's super sweet and as it seems, very charming little boy. So we are really happy. Thank you. Mer frågor? Var det väntat att det skulle hända just idag? Är det för tidigt eller för sent? Ja, det är perfekt. Det är ju nära ålder mellan bröderna. Varför håller ni att ta barn så tätt? Ja. Varför inte? Hur orkar ni? Hur orkar ni skaffa barn så tätt? Svaret är bra. Ja, det gör vi. Bra svar. Ja, det har vi. Men av självklara skäl tänker inte jag gå. Säg det nu. Så ni får hållas lite till. Har ni planerat ett större familj? Ännu större? Om vi kan så kanske. Vi får se. Det är återigen ingenting som jag kommer säga eller gå in på. Men alla har olika möjligheter att få barn. Så. Vem vet? Hur känns det för dig att stå här nu bara några timmar efter att du varit med om det här oerhörda? Nej, men glad. Återigen, men jag är jätteglad. Det är en fantastisk känsla. Återigen, det är kul att förmedla någonting underbart. Hur är Sofia som mamma? Jag har inga andra ord än att säga att hon är fantastisk som mamma. Hur är Finsen som pappa? Det får du fråga henne. Och jag tackar återigen för att ni kom. Och jag skulle jättegärna vilja gå tillbaka till min lilla familj. Och jag även hoppas att ni kan förstå och respektera att lilla familjen vill vara lite för sig själva ett tag. Tack snälla. Tack så mycket.